Partykungen.se. Klavitar. Idag hade jag tänkt göra en video på den här looken. Hur jävla äcklig är jag inte? Jag blev fan rädd för mig själv. Så jag går såhär igenom speglarna och så bara, what the fuck is going on, dude? Nästan alla produkter jag använt och kläderna, outfiten, allting, everything is från Partykungen. Länk där nere. Whoop, whoop. Nu kör vi! Woohoo! Börjar vi nu? Ja! Sätt upp håret. Var är hårnätet? Jag svär jag då, ni kan ta det. Svär på gud, mamma. Find it. Fortsätt om man plånar. Ska jag ha den över? Vänta, nej. Så. Hudlim eller silikon? Det heter väl ändå latex? Jag menar latex. Ta hudlim först och sen då. Tar vi hudlim för att sätta fast peruken, mamma. Vad ful jag är. Allt kläder och skönhet. Sådär, ja. Jag väntar på att det ska torka. Kommer jag inte ha några ögonbryn, nu får ni inte skratta. Men det är svårt, jag har inte 500 händer, mamma. Och det här skulle vi ju då ha gjort innan. Man läser ju sina misstag. Kan man ju vara osminkad om man gör detta, men inte om man filmar så heter Tove Helgesson. Då vill man inte. Dags för latex. Så här på kanten. Hon pratar inte så här egentligen bara, så ni vet. Det ska bli en jämn yta. Du kanske ska ta bort i tyngden för annars ska man höra dig smaska. Sådär, ut med tuggummi! Ja, men jag har en hjälpande hand, kom igen just det. Men I can be your hero, baby. Och så rör du inte på pannan för då förstör du allting. Mamma har inte glasögon egentligen, det bara hon ser lite dåligt. Vet du vad det är för jävla logik? Vad gör vi nu då? Vet du inte ens vad du ska göra? Nu ska hon ta vitt i hela ansiktet. Fan, nu kommer det bli lite svårt här eftersom vi satt på peruken. Men vi hade typ ett hårband här sist. Gud, vadå? Trosorna. Det gick sådär. Ingen skillnad, vad fan. Vadå? Det kommer inte att komma så att man som ska flytta på sig. Men jag tar inte med när du flyttar dig, ta det lugnt. Bara för det kommer jag ta med det. Aj, oj. Jag inte. Vilken tur att det är jag som bor här då. Det är andra gången det händer, vet du. Ja, men det händer mig varje dag, så nu ska jag inte klaga. Ja. Jävla Nu tar vi ett pel på ruken sen också. Inte kläda. Nej, mamma. Alltså, det ser ut som en sån här, vad heter det? Tidigt. Vad heter dvärgmänniskan? Eller snövit. Sju små dvärgarna kanske? Ja, jag ser som en sju små dvärgar. Vem av dem? Toko, Kloko och Boko? Tror du jag vet skillnaden? Jag gillar att det blir helt luftigt i mitt hår. Han är så stor hjärna så den fyller inte ut hela mitt huvud. Då. Kom vaxen fram! Tar vi lite concealer. Kör runt borsten här. Får jag testa? Absolut. Så fortsätter vi med det vita. Ja! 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 Men sluta få mig att skratta, då kan jag inte vara stilla i ansiktet. Titta, det gör vi. Skål. Just det, man behöver inte måla så mycket på näsan. Bakgrunden har vi köpt ett nät och så har vi så här sprayat med blodspray. Ja. Och blodspray är bra om man vill spraya på kläder. Så ska vi använda vanligt babypuder. Ja, det finns köp överallt. Nu ska jag bara peppra dig för. Som om jag är en maträtt. Nu ska vi ta svart runt ögonen då. Så de ser liksom, jag vet inte vad de ska se ut som. Svarta. Svart runt ögonen.
Men vad fan gör jag? Oj. Fan, en medalj. Jag vill inte bli hoppad i huvudet. Hallå, vänta, vänta, vi måste sätta på den här klarnäsan. För... Nej. Aj. Aj, jag viskar mig själv. Aj. Oh, nej, jag nyste i. Latex. Mm. Du fick ju panne. Panik betyder det. Jag vet vad panne betyder. Med arg, argt öga. Ja, för det är ingen snäll klan vi har att göra. Inte för att någon jävla klan är snäll, men alltså... Är den för stor nu, tycker du? Ja, det ser ut som du har en jävla sån här spermiefisk för helvete. Ja, du får ju ändå hålla med om att de var lite för tjocka. Nej, jag snurrar ner mig i denna. Nej, jag snurrar ner mig i denna. Jag har väl lagt så här tre lager latex som man kan lägga hur mycket man vill. Så ni kan lägga hur mycket ni vill, men vi har lagt så här tre lager i alla fall. Och vi hade inget papper eller sånt emellan för att det blev så här ful kant då, så vi kör bara så här. Och nu ska vi då klippa. Vi ska bara måla lite vitt på. Nu ska vi klippa upp latex här, Anna. Vi kör en liten close-up så ni ser lite mer vad vi gör. Du klipper mitt skinn, du klipper mitt skinn! Jag ska... Nej, säg bara aj om det är på riktigt. Det här är jag utan smink. Ja, det tror jag inte att det var. Nej, nej, du gjorde för stort. Jag klarar inte av det, du gjorde för mycket. Om jag för stort på munnen så är det bara att ta bort. Det är som när man sminkar, så det är bara att ta bort och fylla på igen. Jag målade konturerna på läpparna. Ska vi ha blod här inuti i såren? Och för att få bra blod så kan man gärna blanda lite svart i. Nej, men ta med en nål. Hur jävla tunt är du inte nu? Vi sätter så här säkerhetsnålar här. Ah! Jag svär! Min kamera fuckar lite så vi har... Vad har vi gjort? Vi har satt på säkerhetsnålar. Ja. Jag har lagt kajal på vattenlinjen också så vi fattar du. Mm. Nu behöver vi inte rumma. Tar vi en röd lins. Andra. Sådär. Done. Sådär ja, nu är denna looken klar. Allt jag har på mig, eller ungefär allting. Outfiten och allting, allt jag har använt kommer från partiet. Jag kommer lägga allt där nere. Till den här dräkten så får man också med sån här mask. Alltså om du inte kan sminka själv eller så här som inte jag kan och kanske inte har mamma som kan så får man i alla fall med en mask med den här dräkten. Jag vill tacka mamma för att du hjälpte mig med denna videon eftersom att jag suger på att göra allting själv. Så tack mamma för att du ville vara med och fixa det här. Tack så jättemycket. Jag förstår om den inte var så lik alla andra beauty girls Halloween videos men jag är inte så bra på sånt här, okej? Okay? Fast jag tyckte videon var jätterolig och att ses i nästa. Puss, hej då mina sats på sötnivåsar!